Sommaren 1936 började det spanska inbördeskriget. De spanska arbetarna och fattigbönderna tog till vapen för att försvara sin republik mot Francos fascister. Spanien blev symbolen och förebilden för alla folks kamp mot fascismen. Och från alla världsdelar kom frivilliga för att kämpa i de internationella brigaderna. Idag, 1972, är Vietnam förebilden för alla folk som kämpar mot imperialismen. Världens folk förlorade Spanien till fascisterna, men Vietnam ska segra.